Jag ville ha en rätt som man kunde variera efter säsong. Jag vill ha en rätt som man kan hålla sig mätt på länge, är hälsosam. Och sen också en rätt som är ganska enkel och snabb att tillaga. Årets rätt 2021 är en Swedish bowl. Så det är gula ärtor, matvete tillsammans med ett rostad kyckling och grönsaker. Rätten är ju skapad för att kunna passa så många som möjligt. Man kan ju välja att ha alla beståndsdelar eller välja ut sina favoriter. Det blir ju också en rätt som man kan variera i all oändlighet efter säsong, efter liksom tycke och smak och tid man har att tillaga den på. Så därför tror jag att den speglar ganska mångas vardag egentligen. Jag tror att trenderna för 2021 inom mat kommer nog bli back to basic egentligen. Vi går tillbaka till det vi åt mer förr. De gula ärtorna, matvetet. Vi kommer tillbaka och uppskattar dem mycket mer än vi kanske gjorde för ett par år sedan.